Have a good one. Have a good one. Cold steel! Woo! 3, 2, 1. Clearing the river. Kom igen nu, Lucas. Det är långt. Sjukt långt. Still the side. Okay, it's my turn. Good one. Three, two. What? Have a good one. Skåpkörkan, Simon är i frifall. Lite vingligt, men vad fan händer? Skumt drag. Men ja, skärm ute. Precis som man bara följer.